Hej och välkommen till Kjell och Mikko. Mikko, vad ska du köra idag? Det är utmanad. Ja, jag blev utmanad av Micke Grus på en av glassarna. Det är den här vid mitten som är äppelsidervinäger. Så när vi har gjort en kosté citronjuice och vi hade tänkt att köra den med djungelbråd. Nu har vi satt i spriten där så att den är inte riktigt riktigt frusigt. Så det kommer då att skotta upp där i det. Men, vad säger du så här, ska vi börja med? Vi börjar med citronen. Nej, vi börjar med den först va. Vi börjar med citronen. Den tog jag faktiskt att den gick att ta upp. Så den är fin. Men det var inte glasspinnar till alla men... Nej, så det var en fred! Jag har till och med gaffel så. Ja, skål! Skål! Vad fan? Det var två bitar igenom. Nej, vad sug var den. Den ska ta länge smaken. Det är vinägen. Du sa att det var faktiskt äppelsider. Nej, du sa att det var citron. Ja, jag tror det var citron, men det är för fan vinägen. Du lurade mig. Ja. Det var inte gott. Ja, som sagt, det här är bara ett smaktest. Så, jag gör sådär. Vad ger vi den i betyg från 1 till 5? Det där var inte gott. Nej. Jag vill bara säga så här så att vi kan få oss. Vad säger du? 1 till 5? Jag säger en 1. Ja. Men det där är citronen. Men det här ska då vara citronen. Ja. Ja, det luktar citron. Min fick inte. Ja, jag ser ut redan. Fan vad äckligt, det sitter ju i. Ja, det här är citronen. Kanske vi ska doppa den igen i varmvatten. Ja. Var god. Kan jag inte pröva den? Det här var faktiskt inte god. Eller ska vi köra sådär att jag testar från den där? Jag är ju basilskräck. Jag är också sjuk. Exakt, och jag är sjuk. Jag tillägger vi bägge sjuka, det är därför jag har haft problem med att göra film på senaste. Ja, så det är därför det inte har kommit upp någon film på 2 veckor. Jo, jag ska gå och hämta en sked till de här sista, ja. Se om vi kan hitta någon. Det var surare nu. Jag tycker det blir sura, men jag tycker man är jävligt god. Jo, ta en sån där tugga. Och du har feber, jag har inte feber än. Jag tror inte vi ska, jag vågar äta av din glass. Ja, men... Ja visst, jag är förkyld, men... Ja, jag behöver inte säga hur mycket feber jag hade, eller hur? Ja, jag såg det på YouTube, det var 38 grader så där. Vi behöver inte säga. Ja, okej. Okay. Ja, som sagt, jag kommer inte äta upp allt, men det här är bara till för att testa, den är inte ens fryst. Nej, det här, grejen var på våra djungelbrådglass inte är fryst, det är ju för att det är ju sprit i. Men den hade inte den förra fryst? Ja, det var mer djungelbråd än det var sprit i den. Okay. Så att den lyckades sig att frysa. Jag tror att det här ska fungera, men det... Äppelcidervinäger, Mikael, du är koko som fan tycker... Men den är inte god alltså. Jag måste prova lite mer. Vi kan pröva den här djungelbråden. Ja, det är ingen fel så jag väntar. Ja, okej. Okay. Jag följer bara av lite grann. Vad god. Fan vad äcklig. Vad gjorde du med den shotten? Var den inte god? Den var inte god. Den är bara god efter... Fy fan!
Vi kommer, jag måste hälla bort hela skiten, alltså det... Ja... Varför gjorde du den där shotten? Det är ditt fel sen. Mitt fel? Det var du som sa att det var en briljant idé. Ja, det är bland en vidrigaste shot i någon som du smakar, tror jag. Jag får ta en Blanca eller... Ja. Toxie Waste var god. Den var god. Jaha, summera betygssätt då. Ska vi ta och göra ett betygssätt från början? Det var alltså tre äckliga glass. Eller två goda och en helt okej. Okay. Var sitter den andra goda? Den var sant. Tre, alltså hjälp mig, jag är inte... Det var feber då. Ja. Jag satt sig på hjärnan. Ja. Peppe sidor vi äger dem för det är jävla äckligt. Ja, den ger jag en etta för. Ja. Citronen däremot. Entréa tror jag faktiskt. Ja, den var faktiskt riktigt fräsch. Det var ju godare så här än den var med en när vi drack den. Ja, det var fan. Men jag tyckte ändå att det var lite och styrare. Och djungelrålen, ja, det var... Djungelrålen var totalt värdelös. Jag menar, jag var som att ge en etta för den. Ja. Och den är så värdig. Men... Då ska vi då utmana någon och vi utmanar Magnus Johansson. På? På den här glassen. Ja, det kan vi göra. För Micke ville att vi skulle föra vidare då. Ja. Så det är Magnus, du kan, det räcker med att du är en, men pröva gärna den med apelsinvinäger för det var inte... Utmaningen är så här, Nico. Okej. Micke vill att man tar en av Mickes glassar. En var ju med pissmyror. Äppelsidvinäger och broccoli. Och sen får man då hitta på två stycken egna. Och som sagt, vi utmanar dig, Magnus Johansson. Tumma upp klippet om du vill se med en sedd och testa. Så ses nästa gång.